rädd lite nu. Ja, ja. Nu förstår jag varför han det tog lång tid för han att köra förut. Lite till och lite för att vinden inte blåser så mycket. När han lyfter sen, att man inte skjuter ut eller ökar. Men jag blåser inte tillräckligt. Och då bromsar vi upp utan snarare. Ja. Perfekt, så. Den står väl i starten där. Mm. Ganska tillräckligt. Drar man åt sig, ökar på farten och sen släpper vi sakta upp. Så man får fart och ut bort från berget. Det är ju oftast mer bekymmer. Det är för låg fart. Vilken bra publik ni är.